Vad handlar din forskning om nu? Det vi kommer att berätta om nu, de tänker på forskarna på slottet, det är från tre större forskningsprojekt. Och det är gärna det handlar om vården efter utskrivning från sjukhus. Och det är äldre personer som ska skrivas ut i hemmet men är i behovet av någon form av vård och omsorg i hemmet, vårdplanering då. Kan skrivas ut via korttidsboende men ska åter till hemmet. Och det vi har följt 145 personer från sjukhuset med intervjuer och olika bedömningsskador av hur de mår och funktionsförmåga. Och sen efter 1,5 månad och sen efter 3 månader igen. Den studien kommer vi berätta lite grann ifrån. Hur man mår och vad vi ser saker som både som är bra och saker som man kan förbättra och som man skulle kunna göra någonting åt.